Tjena, vi ska kolla på hur man kan addera och subtrahera vektorer, både grafiskt och algebraiskt. Och vi gör det med ett exempel som är helt och hållet generaliserbart, nämligen vi ska bestämma u plus v plus w och u plus v minus w, där u, v och w är de här tre vektorerna som jag har ritat. Här då! Bra! Okej. Grafiskt då, först så gör man detta enklast med en så kallad vektorpolygon, och det betyder helt enkelt att man flyttar de här nos mot svans, så att säga. Så vektorpolygon, nos mot svans. Okej. Så vi börjar med att sätta ut u. Den går 1, 2, 3 steg uppåt och 3 steg åt höger och 2 uppåt. Så. 1, 2, 3, 1, 2. Så. Sen sätter vi v med början där u slutar. Så den börjar här och därifrån ska den gå 1, 2 steg åt höger och 1, 2, 3, 4 uppåt. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Slutligen så har vi vektorn W som ska gå 1 åt vänster och 2 uppåt. Utgående ifrån här. 1 åt vänster och 2 uppåt. Då kommer vi dit. Så, här har vi U, V och W och... Summan av de här tre då är från där den första börjar tills där den sista slutar. U plus V plus W. Och det blir då en vektor som alltså går 1, 2, 3, 4 steg åt höger, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 steg uppåt. Okej, nu ska vi göra detta genom att beräkna koordinaterna istället och räkna på de koordinaterna eller komponenterna. Så, U. Om vi hade haft origo här så hade den gått från origo till punkten 1, 2, 3, 2. Så U:s koordinater är 3, 2. V:s koordinater är på samma sätt 2, 4. Och W:s koordinater är minus 1, 2, för den går ett steg åt vänster. Så, nu kommer det roliga då. Summan av de här, det är bara att lägga ihop komponenterna. 3 plus 2 minus 1. 3 plus 2 är 5, 5 minus 1 är 4. Och 2 plus 4 plus 2. 4, 8. Okej. Vi ska ta u plus v minus v också. All right. För att spara lite tid nu då och inte göra om allt ihop. Så recyclar jag lite grann här och spar första delen här, va? Okej, nu ska vi se. Om u går dit, v går dit och w går dit, och det betyder alltså minus w är den som går åt motsatt håll, va? Okej. Så vi tar helt enkelt att och adderar motsvarande negativa vektor. Så vi adderar minus w. Det är precis som med vanliga tal, va? 7 plus minus 2 är lika med 7 minus 2. Och u plus minus w är lika med u minus w. Ha! Så. Vi tar
U plus V plus minus W. Då sätter vi den där. Och resultanten, som det också kallas, till den och den vektorn är från den första början till den sista slutar. Detta är alltså U plus V minus W. Och den går då följaktligen 1, 2, 3, 4, 5, 6 åt höger och 1, 2, 3, 4 upp. Okej. Då ska vi se hur det blir här borta. U och V som förut. Minus W är alltså lika med minus 1 gånger W. Alltså 1 minus 2, va? Så U plus V minus W är lika med 3 plus 2 plus 1, 6, 2 plus 4 minus 2, 4. 6 steg åt höger, 4 steg upp. Så funkar det. Tack för att ni kollade. Hej då!